Vi befinner oss på Hubben, Uppsala Science Park. Sen vi blev nominerade till årets bygge så har vi ju märkt ett större intresse kring oss. Det är jättemånga som frågar om det. Och det har ett större genomslag än vad vi trodde. Värsta konkurrent tror ju vi definitivt är trähuset. Det ligger ju i tiden med hållbar utveckling och så att det känns som att det där tyngdpunkten ligger i en sån utvärdering. Men vi är jätteglada över att vara nominerade.